Alright, då kör vi. Massivt, a.k.a. smaskigt benpass på schemat idag. Håller med, det ska bli... Vad säger du, Big Rick? Jo, det ska bli riktigt köttigt detta. Ska växa på riktigt feta ben. Jaja, riktiga kvalitillas på gång. Delicious. Hur känns det i vaderna? Det känns, det bränns ordentligt. För ni som inte kört den innan, när man gör den här ska man spänna musklerna varje gång man går upp. Så det är inte bara att gå. Man ska verkligen spänna hela baksidan. Så ni tänker på det. Läxa för bättre aktivering. Riktigt bra för att värma upp vaderna framförallt. Och du får en riktigt fin gym. Så är det. Har vi kört 10 minuter. Nu är det dags för första övningen, vilket är benspark. Och nu är det dags att köra. Även när man värmer upp så måste man visa vem som är bossen. Och det gör man genom att dra upp så här lite grann. Men i alla fall, standard för mig är 2 uppvärmningar. Oftast 3, vad gör jag? 3 riktiga working sets. Uppvärmning nummer 2. Så det är bara pudde. Ja, ah, det är fint. Vilka jävla ben du har. Checka den tear-ropen, fy fan! Alltid grym form, bra utförande, inget slav. Helt rätt. Hela vägen ner, hela vägen upp, squeeze. Kör varje set som att det vore det sista, strikt och ordentligt. Nu tappar jag räkningen bara för det. Det är bara att köra på. Så jävla bra. Snyggt, snyggt, snyggt. Yes. En skopa. En full skopa. A.k.a. Yep. Det blir 2 skopor i din dricka. Ja, det är bra. Vi kör på citrulline malate. Det är som L-arginine, ja, pump. Pump, vi vill ha pump. Exakt. Det driver syret i blodet. I kroppen. Ja. Vidare bättre, a.k.a. bättre pump. Kalla det vad du vill. Där har vi det. Bra. Squeeze. Sen tillbaka. Där. Så ska det se ut. Perfekt. Kör vi? Ja. Yep. Ibland om man är trött kan man köra sådana små. Det är viktigt att du hela tiden tänker huvudet att du ska träffa din muskel rätt. Perfekt. Right, dags för de riktiga seten. Extra vikt, det gillar vi. Långt här nere. Vi kör full stack. Det är så det ska vara. Glöm inte, ut med shortsen. Man vill ju se vad man jobbar med. Exakt. Då kör vi. What the fuck? Ja, det var speciellt. Det är inte byggt av vikingar. Då försöker vi igen. Ah, kom igen nu. Bra, bra, bra. All right, grym set. Det är så ett riktigt sätt. Ja,
Man känner man har kört lite framsida. Oh ja, att det trycket börjar komma. Så jag kan. Vet du vad tycker Biffen? Vi börjar här. All right. När det är dags för benpress så kan man köra djupa då. Massa skumbum och skit och mög. Fötterna rör sig. Man blir stor stabil och bra tryck. Då kör vi platta. Oh. Vad är det för mark på dem då? Gorilla wear. That's what we like. Gorilla, gorilla. Han reppar helt. Vet, blör kör baby. Måste synas. Ah, det är gud. Vänta, kolla. Ooh, vad är det för någonting? Smell well. All those fungus, du vet. Lägger man in den sen i väskan så börjar det växa ett och annat. Kör vi de här så luktar det nice and fresh. Snyggt, ser riktigt bra ut. Det kan jag förundra. Och varför går du inte längre ner? Jo, därför att jag vill inte. Och för det första vill jag fokusera med teardrops. Och hela kvartsen på framsidan. Men att bara gå ner hit och inte gå hela vägen ut. Bara all spänning här framme. Och det är det jag vill. Jag vill att jag ska växla teardropsen. Och då tränar jag på det. Jag hade kunnat köra hela vägen ner. Men då tar vi mer baksidan, mer rumpa. Och det är inte det vi fokuserar på nu. Mm-hmm. Jag brukar hålla så här. Så här framme och vill jag ta det. Så. Och sen tänk i huvudet att du träffar i muskler. En massa mind connection. Så. Och tänk på när du träffar som träffar dina hälar. Kolla in sitt pump, kolla in sina goodies. Och det är det vi gör hela tiden. Följ med. Ska inte skämmas. Upp med dem. Jävlar. Åh, så flexar vi. Och så kör vi. Shake and bake, shake and bake, boom. Shake and bake, shake and bake, shake and bake, boom. Okej. Okay. Mycket bra, Ben. Sända dig snäll. Ja. Yeah. En chef. Då ska ni få se vad jag ser. Oh, bra definition, bra definition. Snyggt!
kör vi nästa. Ja. Det är så här man ska göra mellan passen. Spänna benen. Mer blodflöde. Kontrahera. Tvingar du mer blod in till muskeln, vilket resulterar i ännu bättre pump, ännu mer pump. Du övar på flexen, övar på att spänna musklerna och du får bättre pump. Win, win, win. Så kan det se ut lite grann i mellansätten. Sen är det roliga, eller ja, man ska ju tillbaka och köra ännu mer hög vikt. Men det gillar vi. Det gillar vi. Dags för nästa set. När jag kör ben så gör jag inte så många småhopp. Förra setet var 230 kilo. Vi blästar på med ytterligare 50, så 280. Det känns bra. Man får hålla kvar styrka att man inte blir så snabbt trött i benen om man ska köra tunga. Nu kör vi. 280. Det är som en liten bildfall. Kommer du ihåg vad han sa? Ner med shortsen. Jag vill ge mig själv lite motivation. Så kör vi. Kom igen nu, kötta på, dags att växa. Ser bra ut. Åh ja, kom igen nu. Mycket bra ben. Jävligt bra sätt. Kunde ha gjort någon till, absolut. Men två sätt till på den här vikten, extra långsamma. Det är riktigt fint. Time to fly! Destroy those muscle fibers. Okej, kom igen. Kom igen. Vilken thumbnail den här bilden är. Kom igen nu. Kom igen. Snygga, fina. En i taget. Kom igen, Riksdag. Kom igen. Kom igen, du blir två bara för dig. En. Kom igen. Pusha. Bra. We keep it real in this bitch. Ja, ja. Det är sant. Är det bara du och jag eller har alla crossfittare åkt hem? Alla har stuckit. Massivitetens härskare här. Lastar vi lite? Japp. Sitta på den med en 15. En 15, så kör vi en 15 till på varje sida. 80 pannor. Är det super? Skitbra. Ja. Vi tut oss på benpressen, där körde vi det tyngsta. Nu ska vi fokusera på fin form, få kontakt, bra pump, bra tryck. Så vi håller det på 10 reps, 3 set, inget allvarligt. Kom igen nu! Stabilt. Thank you.
djupa. Det tog klart så mycket, men det känns. Nej, jag bara köttar på. Vad är för märke på bältet? Yes. Det är riktigt lyft av bältet. Tajt och mycket stabil. Det är inga sådana tunna, fattiga såna diskbrottsbälten. Så var det tre grejer. Vad kör vi nu? Vi kör... Vad heter de? Vad heter de nu? Stift leg deadlift fast ja. med hantlar. För baksidan. Ja, fin ja. Form. Fin form och låg vikt. I alla fall jag, man vet aldrig med han. Det blir ändå en 10. Det är ju slutet mot passet nu så vi avslutar starkt. Helt rätt. 10. Stå axelbrett. Svanka lite rakt i ryggen. Hantlar nära kroppen. Gå ner. Tills det börjar ta emot, eller tills det inte kommer längre ner. Så går du upp igen. Japp. Yep. Ladies like, även dudes, ska inte ljuga. Nej, som är fyra röd. Eller vad säger du, Victor? Såklart, såklart. Ja, man var som en bästa. Jemen! Ladies! Då ska vi fokusera. Verkligen, hur du tar där bak. Tänk på att det här även tar lite på ländryggen. Därför man ska ha extra fin form och tänka på det. Så inte ländryggen tar över. En benövning, ingen ryggövning. Jo, Vicky. Fan är det? Kom. Kika. Kolla, kolla, kolla. Det är gains. Någon har klappat. Så det här är någons gains. Checka på det. Det var inte mycket. Wow, så so nice. Hon har tappat det, så jag vet inte vad de har gjort. Det är sjukt. Jag, det är helt galet alltså. Wow. Ah, fuck. Jag är finish. King. Ja. Alright, sista, den bästa, den kroppsdelen Gud glömde skänka alla.
Det är viktigt att du går upp så här och squeezar musklerna. Gör du inte det streffet lika bra, så stanna där, upp, squeeza där. Gå ner, upp där. Får vi se några reps? Japp! Yep. Övergång då. Känna så här, känna på musklerna så att träffa några reps. Here we have some dead weight. Dags att köta. All them cap raises, jag vet inte vad jag ska säga. Nej, it's not worth it. Oh. Man vet man har kört bra. När det är shaky shaky går på trapporna. Så är det, så är det. Åh, fy fan. Excuse me sir, the door is not opening by itself. But I can open it for you. Open the fucking door, please. Yeah, no man. Thank you. Ooh-wee! Do we have a problem? Exakt, we have weak legs. Det är flera passet. Det var gejs. Mitt huvud säger pizza. Min kropp säger pizza, men min hjärna säger havregrynsgröt med banan, blåbär och lite lågkalorier. Och jag sa falafel! Så länge man är nöjd, vad kan man göra? Det var det passet. Jävligt grym pass. Det var inte så jäkla avancerat. Det består av 4 övningar. Benspark på framsidan. Så går vi direkt ner på benpress. Tar hela benet. Fram, baksida. Även rumpan. Sen efter det. Frontknäböj. För att det fokuserar extra mycket på framsidan. Och det tar även lite gump. Och det är en jäkla bra övning. Efter det, vad körde vi sen? Jo, då körde vi stiftlegged deadlift med hantlar. Just för att fokusera på baksidan. Och sen avslutar vi med lite vador. Och det räcker. Och vi har fått exakt hela benet. Vad har det tagit? 1,5 timme. Lite mer i och med att man filmar och så vidare. Men ta till att köra ben ordentligt. Eller vad säger du? Jag håller med, jag håller med. Så är det. What are you doing there? I am just... No idea, man, no idea. Och för er som bajsar innan man går in där, luktar skit alltså. Bajsa hemma! Fy fan, vad inne! Då kanske jag som oss andra sparar på toapapper. Ja, tror du det? Gotta save money for protein! Yep!